Tänk att satsa allt på en ny teknik som ännu inte är uppfunnen. Räkna, skissa och investera i något som inte finns. För att sedan 50 år senare se resultatet av arbetet, försvara vår och Europas frihet. All target air defense missile system. Massive destructive effect on any aerial target. Ability to destroy aerial targets down to ground level. The missile is automatically guided. Världens första luftvärnsrobot med laserledstrålestyrning. Weapons and ammunition for combating enemy aircraft. A unique, highly lethal Attacks from the air. Det finns en historia som inte riktigt är berättad. Och den började för ungefär 50 år sedan. Och märkligt nog så är den kanske mer aktuell idag än någonsin. Och som räddar liv. Bara 2 landsgränser bort. Alla krig förändrar taktik och slagfält på något sätt. Andra världskrigets stridsflyg kunde nå långt in över ett lands gränser. Och kalla krigets stridsflygplan blev snabbare, kunde slå mer skoningslöst och försvinna i hisnande hastigheter i horisonten. Hur skulle svenskt luftrum försvaras mot ett sånt hot som knappt går att upptäcka innan det är för sent? Vi befinner oss just nu i Karlskoga som har en väldigt lång försvarsindustrihistoria som går hela vägen tillbaka till 1646. Via det som då var Bofors som var väldigt, väldigt stort här i bygden. Och jag som jobbar på Saab är en del av före detta gamla Bofors. Och är det som idag driver den gamla historien framåt med en stark försvarsindustri i Karlskoga. Det är någonstans i det här huset som idén föds. Lars-Erik Skagerlund var en modig ingenjör på Bofors. Och han hade en vision. Och han satsade allt på en teknik som inte ens var utvecklad vid tiden. Men som han visste skulle förändra allt. Egentligen så hela vägen från andra världskriget och framåt så hade vikten av ett starkt flygvapen vuxit fram och flygets kraft i kriget var väldigt påtaglig. Därför så var man tvungen att börja göra någonting från marken för att motverka det här. Och det var ju luftvärnet och luftvärnets stora intåg i krigen. Tänk om man skulle kunna bygga ett luftvärn som i princip var ostörbart och som inte reagerade på motmedel. Var det ens möjligt? Just det. När man hör det här ljudet av ingenjörskonst och frihet, då vet man att man är rätt. Ja, en stor del av historien utspelas här på skjutfältet i Karlskoga. Och just här vid Beteshult så gör man de första skarpa testerna. Och vad var det då för teknik som Skagerlund var helt övertygad om att det skulle förändra luftvärn för alltid och göra Robot 70 till ett av världens mest långlivade luftvärnssystem? Det var laser.
Nu var ju inte jag med på den tiden, jag är lite för ung för det. Men historien som har berättats för mig så många gånger, det är att man på ingenjörsnivå då använde en radiostyrd bil och en laserpek. Och i en lång korridor så satte man ner den här bilen i laserpekens väg och såg hur väl den kunde navigera ut efter vart laserpeken pekade. Men det som var lite svårt, det var hur kraftigt man kan manövrera roboten. För lasern som vi guidar med måste fortfarande träffa robotens bakkant. Men där man hittade hos en extern tillverkare, det är egentligen ett glasöga för roboten. Man satte på en konvex glaslins som gjorde att infallsvinkeln av lasern blev mycket högre. Och puff, så kunde man manövrera mycket kraftigare med roboten. Och kunde klara av mycket mer avancerade mål. Hela idén byggde alltså på laser. Skytten siktar på målet och roboten flyger dit skytten siktar genom att följa laserledstrålen. Den blev därför både träffsäker och svår att störa ut med motmedel. Kort och gott, kan du se målet och följa det i siktet, ja, då träffar du. Och inte nog med det. Systemet skulle dessutom vara enkelt att lära sig det, att vem som helst kunde sköta det och skjuta med det. För Sveriges försvar vid den här tiden bestod ju till stor del av helt vanliga värnpliktiga. Så Robot 70 blev bärbar, enkel att lära sig och kunde skötas av endast 3 man. Och omladdning då? Ja, var du ovan och ny, 30 sekunder och rekordet 5 sekunder. Historiskt sett i Sverige så har systemet haft väldigt många användningsområden. Men ett av de främsta och som är ständigt återkommande är ju ett högrörligt försvar av de högrörliga förbanden, till exempel den mekaniserade brigaden. Där Robot 70 snabbhet i att gruppera och flytta på sig har varit en viktig faktor. Även den ostörbara förmågan hos laserprincipen har gjort att det är en viktig funktion för att bekämpa attackflyg och attackhelikopter. 1977 lanserades den första generationen som sköt 3000 meter. Generation 2 på 80-talet hade ännu bättre räckvidd och kunde skjuta upp till 7 kilometer. Men det största utvecklingssteget gjordes i och med Robot 70 NG, nytt förbättrat sikte med inbyggt mörkerseende och som är den automatiska målföljaren. Robot 70 är resultatet av ingenjörskonst och spetskompetens i världsklass. Men för att då sammanfatta 50 år av nytänkande, extremt svår att störa ut, mobil, lättladdad, ett litet system som försvarar stora ytor, lättmaskerad, men framförallt lätt att använda. När Ryssland fullskaligt invaderade Ukraina 2022 så blev Robot 70 mer relevant än någonsin. Hela systemet var ju från början byggt för att bekämpa ryska stridsflygplan. Regeringen tog beslut om att både generation 3 och 4 skänktes till Ukraina för att göra det värv som Skagerlund och hans medarbetare räknat på redan i slutet av 60-talet. När det stod klart för mig att svenska regeringen hade bestämt sig för att skänka Robot 70 till Ukraina så kände ju jag en väldig stolthet och glädje. Jag vet vad systemet kan prestera. Jag visste och förstod att det skulle bli en väldigt viktig förmågeökning för Ukraina. Jag fick chansen att hjälpa dem på de sätt som de behövde hjälp för att få ut bästa möjliga förmåga.
De fick ställa alla frågor de hade och jag svarade efter bästa förmåga, vilket var extremt uppskattat av dem. Och det var även väldigt viktigt för mig, för då förstod jag vad ligger deras kunskapsbas. Vad kan de inte? Varje nedskjutet mål som Robot 70 har bidragit till, det har ju sparat ett annat luftvärnssystem av kanske större storlek, en viktig byggnad, en bunker någonstans, räddat liv. Där vi sköt ner, och nu säger jag vi, för det är så jag känner, där vi har bidragit ihop med grannarna att skjuta ner, det var ju på väg någonstans. Robot 70 har visat sig ha en unik förmåga att både kunna bekämpa traditionella mål som stridsflyg och helikopter, men även drönarhotet eller drönarmålen som ryssarna använder sig av i kriget i Ukraina. Till exempel Shahed-drönaren. Och därför så valdes Robot 70-systemet som ett av de viktigaste luftvärnssystem som togs med i motoffensiven i Kursk och hade som huvuduppgift att skydda den mekaniserade framryckningen som Ukraina gjorde. Tittar man på framtiden för Robot 70-systemet så är det inte helt orimligt att anta att drönare kommer bli ett mer och mer viktigt mål för systemet. Försvarsindustrin utvecklas ständigt, liksom de nya hoten, cyber, drönare och snabba precisionsrobotar. Och där tillverkningen tidigare bedrevs i den gamla produktionsanläggningen så sker den idag här inne. Och den här dörren må vara oansenlig, men på andra sidan så pågår någonting så känsligt att inte ens jag får gå in där. Jag tycker att man ska känna en enorm stolthet. Jag tycker man ska känna respekt för sin egen roll i den här kedjan. Alla i stan har på något sätt haft en anknytning till det. Alla de här ingenjörstimmarna, alla människor som har vikt så mycket av sitt liv för att få till det här och att det då får användas och fylla den funktion det är byggt för. Det kan tyckas vara en väldigt liten roll i det hela, väldigt liten funktion. Men den som satte de här locken för 30 år sedan på robotarna, det jobbet som gjordes då har sett till att Ukraina kan med näbbar och klor slåss för sin säkerhet idag. Så en enorm stolthet och en enorm respekt för det jobb de gör, det är så viktigt. Robot 70 är ett system som byggdes för framtiden, för 50 år sedan, men som fortfarande än idag ligger steget före.